augusti 2019. En samling av förväntansfulla ungdomar samlas på skolgården utanför Visbygymnasiet. De skulle börja på samhällsprogrammet. Allt verkade gå bra ända tills dess att världen drabbades av en pandemi. Eleverna fick ha distansundervisning, dåligt fungerande Skype och lärare som knappt visste hur man delar en skärm. Pandemin fortsatte i årskurs 2 med dubbla klassrum, ändrade tider, distans och på plats. När man så äntligen börjar se slutet på pandemin så förändras hela världsläget av en invasion. Det är lätt att förstå elevernas ängslan, deras stress och att deras energi kanske inte alltid har varit på topp. Lärare började oroa sig och oron spreds in i rektorskorridoren. Något måste göras. Du, ursäkta, vi har ett akut läge här så du får vakta lite. Okej. Hej Maria, Ulrika på Visby gymnasiet här. Vi har en riktig krissituation nu på SA19. Ja, det är kodröd. Det är akut. Okej. Ja, men toppen. Tack snälla Maria, du är fantastisk. Tack, hej. Tack och lov. Oj, hej. Du, kan jag hjälpa dig med något? Alla elever i SA19 här på Visby gymnasiet på Gotland. Jag heter Maria Montesami och jag har flugit hela vägen ifrån USA och Los Angeles och hit för att spela in en film. Ja, just det. Och det är inte många vet om mig. Det är att jag också är en mental coaching person. Alltså jag har mycket tips som jag gärna delar med mig av till människor som är lite stressade. Och jag fick ett nödsamtal av Ulrika. Hon sa oj oj, kom hit och tipsa om stresshantering. Så det tänkte jag göra för er nu och då har jag med mig en påse som jag har förberett. Och 3 tips till att hantera livet när man har mycket omkring sig och måste turn off the volume. Och då är det första tipset det sticker upp här. Det är ostbågar. Jag älskar ostbågar. Det är det bästa jag vet i hela världen faktiskt. Åh, oh, vad gott. Det kan man äta. Och så... vad gott det är. Ostbågar. Det förtärs bäst liggande ner. Horisontellt läge. Och nu kommer vi in på tips nummer 2. Din fjärrkontroll. TV är en fantastisk uppfinning. Kanske den bästa i hela världshistorien. Och man
kan också se den här fjärrkontrollen ur ett annat perspektiv. Man kan nyansera fjärrkontrollens betydelse för det mentala livet. Jag ska närmare förklara hur jag menar. På fjärrkontrollen så finns det knappar, buttons. Här har vi pausknappen. Kanske jag får en jättejobbig tanke. Åh nej, det är nationellt prov. Paus! Och så tills det är borta. Sen kanske jag tänker, åh nej, det är så jobbigt. Det är så långt kvar till studenten. Fast forward. Och så är jag där mentalt. Eller stopp. Kanske att jag har en tanke som jag vill eject, ta ut ur min hjärna. Så den är ett tips tillsammans med ostbågarna. Sen det tredje tipset. Jaha, jag la ju det här. Vänta nu. Nej men vad fan. Linus. Det tredje tipset. Det är det som alla människor behöver. Framförallt när man har det jobbigt. Och det är mycket mental pressure på en själv. Och det är en kompis. En person som kan vara kamratlig, fråga hur mår du, kan jag göra någonting för att hjälpa, ska vi äta ostbågar tillsammans. Och jag hade ingen bra bild på en kompis, jag googlade sympatisk person och så fick jag upp en bild här. Det får vara symbolen för vänskap och kamratskap. Så om ni följer de här tipsen för att repetera ostbågar, fjärrkontroll till tv och den mentala symboliken som jag nyss sa och kompis, så kommer ni komma långt här i livet och jag önskar er all lycka på färden. Kom ihåg att det inte målet som är resan, utan det visar sig så småningom. Hej då! Hallå, nu vill jag protestera. Alltså, skolan ska bygga på forskning och beprövad erfarenhet. Och det här var inte det. Så vi i SA-kollegiet, vi har kommit fram till 4 ord som det ska bygga på. No! Sleep till studenten! Essa mittan! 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 Så ge inte upp när ni är trött! Ge upp när ni är klar! Essa mittan! Tvivel dödar fler drömmar än vad misslyckandet gör! Essa mittan! Våra begränsningar sitter ofta bara i våra sinnen! Essa mittan! För knepet med att bli klar är ju att komma igång! Essa mittan! Allt verkar ju omöjligt tills det plötsligt är klar! Essa mittan! Så sträva efter framsteg och inte perfektion! Essa mittan! Man måste vara udda för att vara nummer 1! Essa, ni kan bli vad ni vill och lite till!